Eftersom våldsbrottslingar är män så borde man kunna anta att män är våldsbrottslingar. Nej, faktiskt inte. Båda de här utsagorna är generaliseringar, men även om de ser ungefär likadana ut så finns en fundamental skillnad. Det ena är en rimlig generalisering, den andra är helt enkelt felaktig. När vi tittar på siffrorna så måste vi komma ihåg att inte alla som begår brott döms för ett brott. Ungefär en fjärdedel av de som sitter inne gör det på grund av ett våldsbrott, typ mord, dråp eller misshandel. År 2013 innebar detta 1271 personer, varav 75 är kvinnor och 1196 är män. Det innebär alltså att ganska exakt 94% av de här gärningsmännen är män. Generellt sett är våldsbrottslingar män. Vi kan kompensera för olika faktorer och få olika siffror, men man kan fortfarande säga att våldsbrottslingar generellt sett är män. Då borde väl det omvända också vara sant per automatik? Nej, faktiskt inte. Procentuellt sett är andelen män som avstod att begå våldsbrott ungefär lika stor som andelen kvinnor som avstod att begå våldsbrott. Det är närmare 100% i båda fallen. Den här bilden visar ungefär hur situationen är. Bollarna i muggen är röda, men röda bollar ligger inte nödvändigtvis i muggen. Den som till exempel legitimerar sitt hat mot män genom ett resonemang i stil med "jag hatar våldsbrottslingar, män är våldsbrottslingar, alltså hatar jag män", kanske hatar i onödan.